antikmässan i år så kom ut med oss massa fantastiska lampor. Bland annat de här italienska lamporna av Pia Crippa. Hon gjorde dem för Luci på 70-talet. Vi här på Sjöström tycker om överdimensionerade lampor och då är det ofta italienarna vi hittar sådana hos. Så det här är bland annat det vi kommer med oss på antikmässan. Pia Crippa utbildade sig till scenograf på 60-talet men jobbade i cirka 30 år med att tillverka lampor. Och det här är våra favoriter bland dem som hon gjorde. Italienarna är bättre på att våga och prova nya tekniker och former och även låta föremålen ta för sig inredningen. Det är de mycket bättre på än vi i Sverige. Det bästa med antikmässan är att alla som har det här intresset för antikt och modern design samlas på ett ställe och det är jättekul. Jag tror köparen är någon som är väldigt modig och vågar krydda sitt hem lite extra. Det är nog där de här kommer hamna, tror jag.